den som står framför mig nu, det är ju ingen mindre än Jonas Gardell, och han har en kör med sig. De ska sjunga en gång. Oj, folkets jubel där ute. Låten heter Mitt enda liv. Varsågoda Jonas Gardell med kör. Mycket vanligt som gör det här i en stor gospelversion, väldigt upp i tempo. Det är alldeles så tidigt på morgonen för upp i tempo, så vi kör den som en ballad. För första gången någonsin, det kan gå så åt helvete. Nu tar vi det. Se här i mina drömmar. Vi spelar ju varje kväll och det gör att min röst är lite så här skön på morgonen. Men alltså hela publiken, Gustav Adolf Torg, gospel applåderade i takt. Det är en underbar låt att få rulla också. Det blir lite lycklig varje gång man sjunger. Du, vad är det för fantastisk kör du har med dig? Jag gör en föreställning som heter Mitt enda liv, som har spelat på Maxim i Stockholm hela hösten, kommer spela hela våren. Men nu spelar på Lisebergshallen nere i, alltså handbollshallen är nere för 2000 perspektiv, och göteborgarna är fantastiska. Jag menar, nu leder med min moder, modersmjölken, Jonas Baden gör fläska, alltid för göteborgare. Så det är det som är ditt mission här? Ja, men det är som att bängen trålar. Men så är det. Det är också en väldigt passande låt för årets tema och för överhuvudtaget alla oss som ska göra någonting. För vi har ju inte mer än ett liv, och vi vill ju så hemskt gärna hjälpa alla dessa tjejer att faktiskt få leva det livet som de har. Vilket leder till
frågan, vad gör du för musik här på Neurionet? I år så, vad vi gör är att vi då, nere på Lisebergshallen så har vi gått med bussor och skramlat pengar bland vår borstelik. Ah. Och det kom in en massa pengar och vill veta hur mycket? Ja, gärna. Vänta, jag måste hitta fusklappen, jag fick den här någonstans. Jo men platta, från hur länge har du skrattat? Vi spelade förr och igår, så okay. Spelade vi ikväll också. Okay. Men ikväll skramlar vi ikväll, Helena? Nej, vi skramlar inte ikväll. Men ni har skramlat två kvällar? Vi har skramlat två kvällar. Och detta resulterade och, i? Och så har vi och ensemblen och publiken tillsammans har lagt 34 450 kronor. Oh! Och det är naturligtvis otroligt till 50 000, eller hur? Ja! Det är fantastiskt. Ja, det är verkligen. Ja. Tack snälla för att du är med och hjälper oss med det här. Ja, tack snälla för att vi alla är med och förstår att vi måste göra någonting. För vi har liksom inte rätt att göra någonting. Folk frågar mig ibland varför. Varför gör du det? Engagerar du så mycket som du engagerar dig? Och jag svarar alltid därför att jag kan. Därför att jag kan. Jag har det ansvaret, jag har den skyldigheten och det får vara en av oss. Och då säger någon till mig, mina synas, vad tror du att din skillnad kan göra? Och jag svarar alltid lite varmt att jag vet, jag är fullt upp i livet med att det du och jag kan göra är bara droppar i ett hav. Men kom ihåg att det, utan alla dropparna skulle det inte finnas något hav. Kort och gott svar från Jonas Gardell, för att jag kan. Tack så mycket för att ni kom hit och lycka till med föreställningen.